Al parecer, se ha producido un golpe de Estado en la capital. Las operaciones militares proseguirán inalterablemente. ¡Revolución sí! Synen på Kuba i Vänsterpartiet idag påminner om hållningen till Östeuropa på 70- och 80-talen. Viss kritik, men ändå solidaritet. Det finns ju fria val på Kuba. Sen är de organiserade så att det är extremt svårt att de facto påverka. Men det finns fria val. Det gör det ju. Man får gå. Det är väldigt stora inslag av personval där man får på väldigt lokal nivå utse representanter till det kubanska parlamentet. Vem har berättat för dig att det är fria val på Kuba? Vem har sagt det till dig? Men alltså, om du läser hur den kubanska konstitutionen så står det där. Men samma sak om du läser den amerikanska konstitutionen så står det att de har fria val. Hur står det till med just demokrati och mänskliga rättigheter och respekten för oliktänkande i Kuba? Vem skulle du välja? George Bush eller Fidel Castro? Om jag fick välja ett allmänt val mellan Fidel Castro och George Bush skulle jag välja Fidel Castro. Problemet är att Fidel Castro ställer inte upp i några allmänna val. Och därför får jag aldrig chansen. Därför att Fidel Castro står för ett system där man har förbjudit andra partier, förbjudit opposition att organisera. Lars Ohly hos studenter i Lund. Idag är han noga med att partiet och han själv ska framstå som goda demokrater. Och då kan mycket falla. Sällan har ni hört en kommunist svara så här om Kuba. Fördömer du inte diktaturen på Kuba? Jo. Ja. Och hur länge har du gjort det? Det vet jag inte, men jag har nog blivit mycket tydligare på det senare året. Hur länge har du gjort det? Det vet jag inte. Jag kan handlar om ett år, två år? Nej, naturligtvis längre så. Men gör han detta för kubanernas skull? Eller för sitt eget anseende? Vad är hans egentliga åsikt? För han är samtidigt medlem i Svensk-kubanska föreningen som i år tog ett uttalande där man beskriver de som kallar Kuba för en diktatur som obildade eller osiviliserade. Du är medlem i Svensk-kubanska vänskapsförbundet? Ja. Och det går att förena med att sitta och säga på det här sättet om Castro idag inför studenter? Ja, jag blir inte utesluten från Svensk-kubanska vänskapsföreningen för det hoppas jag har i alla fall inte blivit hit. Men spelar du inte dubbelt? Nej, det tycker jag verkligen inte. Det står om folkligt deltagande, alltså demokrati. Ja, fast det är inte menat att vara någon sorts stöd för den kubanska formen av demokrati, det kan jag försäkra. Frågan var alltså, varför kallar jag Kuba för en diktatur istället för att ställa upp på det kubanska motståndet mot USA? Är det rätt? Ungefär. Ja. Och jag menar, vi måste vara väldigt tydliga. Inte minst så känner jag ett väldigt behov att vara tydlig i demokratifrågan. Vi kan aldrig acceptera att det. Men när partistyrelsen tidigare i år skulle ta ett nytt kritiskt uttalande av Kuba föreslog inte den nya partiordföranden Lars Ohly att landet skulle betecknas som en diktatur. Nej, vi la ett förslag som i princip är det som så småningom gick igenom. Och det tycker jag var ett bra förslag. Och det var ett förslag som också partiet kan samlas kring. Men du föreslog inte ens att ni skulle fördöma Kuba som diktatur? Nej, det är inte. I förslaget till Vänsterpartiets nya internationella program står att kubanerna försöker utveckla en representativ och deltagande demokrati. Alla beslutande församlingar på Kuba väljs i personval utan inblandning av vare sig partier eller pengar. Valen är allmänna, fria och hemliga. Riksdagen väljer regering och statsöverhuvud. Yttrandefriheten och tryckfriheten anses garanterad av att media ägs av samhälleliga organisationer. Hitta ett enda citat av mig där jag tycker att det är bra med diktatur eller förtryck. Demokratin är det enda system där två fattiga slår en rik. Kom ihåg det, glöm aldrig det. Ja, det vågar jag nog påstå att jag alltid har tyckt. Ända sen gick med Folkpartiets ungdomsförbund. Att ingenting är överordnat demokratin så att säga. Ja. I
ett samhälle där arbetarklassen har makten måste inte nödvändigtvis en utvidgning av dessa rättigheter gynna arbetarklassen. Det kan tvärtom vara så att inskränkningar av dessa rättigheter är den enda möjligheten för arbetarklassen att slå vakt om den största demokratiska reformen som vi känner till. Avskaffandet av utsugningen, kapitalismens avskaffande. Det där sker väl... Fortsätt. Så är fallet i Nicaragua, så är också fallet på Kuba och många andra socialistiska länder. Inskränkningar av demokratiska fri och rättigheter kan alltså användas i arbetarklassens intresse. Vi får aldrig acceptera ett demokratibegrepp som står höjt över klasskampen. Och det menar jag, det är felaktigt. Och jag antar att det här är skrivet någon gång i början av 80-talet. 83, skriver. Ja. Och det är felaktigt. Och det beror på den här bilden som vi hade av socialismen som viktigare än demokratin. Lars Ohly sitter i ledningen för Kommunistisk ungdom. Han är 26 år. Han försvarar inskränkningar i yttrandefriheten, strejkrätten, pressfriheten och fria val. Du säger det finns inte ett citat där jag har försvarat. Ja, och jag kan gärna lyfta fram det att det finns även hos mig sådana citat som har förminskat betydelsen av demokratin. Och det skäms jag för, därför att det var felaktigt. Varför sa du inte det till ungdomarna? Jag säger det gärna nu och jag kommer gärna säga det i fortsättningen. Det kan vara ett mänskligt drag att glömma, försköna eller förtiga. Men nu handlar det inte längre om man har spelat fotboll med Nacka Skoglund eller inte, utan om den mest grundläggande politiska frågan av alla, om demokratin. När blev du demokrat? Det är en provokativ fråga tycker jag, därför att jag menar, om du ser på mitt fackliga engagemang, om du ser på mitt politiska engagemang, om du ser på mitt engagemang i internationella frågor, om du ser på mitt engagemang i alla inrikespolitiska frågor, så tror jag att det finns inte en människa som känner mig som skulle ifrågasätta att jag är demokrat. Jag gör det. Här är du inte demokrat när du har skrivit något sånt här. Och då menar jag att i den synen så menar jag att du har rätt. Vi sa ju alltid att när Ohly och de andra får makten, då gäller det att se till att vi har sockerbitar i fickorna, för att vi blir väl de första som skickas till en gulag. Det var liksom ett sånt där stående internt skämt.